Therese heter jag och jag jobbar som butiks- och evenemangsansvarig här på Kalmar slott. Jag har jobbat här sedan 2013 och idag tänkte jag ta med er till ett ställe som jag faktiskt själv inte har besökt tidigare. Nu befinner vi oss i gästabudsalen. En lokal som jag tror att de flesta som har varit på Kalmar slott någon gång har besökt. Det är här vi bedriver vår restaurangverksamhet där vi har stora fester och bröllop och ja, café och restaurangverksamhet. Och en fråga som vi ofta får här på Kalmar slott är var någonstans i slottet som Kalmarunionen undertecknades. Och svaret på den frågan vet vi tyvärr inte riktigt säkert. Men den här lokalen ligger i den så kallade Norra Längan och här höll man stora fester och middagar förr i tiden också. Men även avhandlade stora viktiga möten här. Så med ganska stor sannolikhet så var det just här som man undertecknade Kalmarunionens avtal. Och det som är lite intressant är att i nära anslutning till det här rummet så finns kungsgemaket eller kungstornet. Och det var kungens privata rum. Och det man också kan se om vi tittar längre bort här är att taket och golvet var på en helt annan nivå. Så tidigare så var ingången till kungsgemaket eller kungstornet i den gröna lilla luckan där borta. Så jag tänkte att vi skulle kila upp. Och som sagt, jag själv har aldrig besökt det här rummet tidigare så det ska bli väldigt spännande. Nu är vi alltså inne i det som finns kvar av kungsgemaket. Min första reaktion var wow, jättehäftigt. Man ser ju här att taket är ju sänkt. Och det var på grund av att när Erik den 14 kom hit till slottet under mitten på 1500-talet så ville han ju modernisera och han ville sätta sin prägel på slottet, vilket gjorde att han sänkte taket för att göra utrymme ovanför här. Så idag finns kungsgemaket ovanför mitt huvud och här kan man se dasset som finns inne i hans rum. Och det är ett publikt rum som ni som har besökt Kalmar slott säkerligen många gånger har sett. Stäng dörr! Det var ändå ganska stort, hans rum. Här blir det ännu lägre i tak, men här kan man också se väggmålningar som finns kvar. Och här ser man ju att taket har ju sänkts. Det var ju högre förr. Ja, det är ju spännande med slottets alla vinklar och vrår och salar som faktiskt har förändrats ganska mycket under åren. Så när man sitter nere i slottsrestaurangen och käkar middag eller tar en kopp kaffe så kan man ju tänka på det att det kanske var ovanför huvudet på en som Margareta, Erik av Pommern och en massa viktiga herrar satt och undertecknade det avtalet den 17 juli 1397.